I cannot stop knitting. My skeins turn into mittens, cardigans, socks, and I knit stitch after stitch, row after row on my needles. With a rhythm like the waves and the beating of the heart, my yarns run through my fingers, day and night, and in between all the things that are called life. Just one more row, and one more, and one more. The soft and peaceful rhythm of the knitting provides opportunities for thoughts, feelings, and discussions about life in general and knitting in particular. A warm welcome to Sofia's Tales podcast. My name is Sofia Karlsson and I live in Sweden, so most of this podcast is in Swedish, but you can always find English subtitles in the settings. Jag kan inte sluta sticka. Mina nystan blir till vantar, koftor, sockor och jag matar fram maska efter maska, varv efter varv på mina stickor. Med en rytm som liknar vågorna och hjärtats slag löper ulltrådarna mellan mina fingrar, natt och dag och mellan allt annat som kallas livet. Bara ett varv till och ett till. Stickningens mjuka, taktfasta och rofyllda rytm ger upphov till tankar, känslor och samtal om livet i allmänhet och stickning i synnerhet. Jag heter Sofia Karlsson och jag önskar dig varmt välkommen till Sofias Tales podcast. Hallå! Varmt välkommen till ett nytt avsnitt av Sofias Tales podcast. Idag snöar det här och jag och min dotter skriver till varandra I smell snow. Om några dagar kommer hon hem och jag hoppas att snön ligger kvar. Och jag längtar att få gå ut med stickade kläder och lägga mig i snön och göra snöänglar. Det är en härlig tid på året. I det här avsnittet kommer jag att berätta lite om mitt förhållande till november och varför jag tycker det nu för tiden är en sån härlig månad på året. I november firas Sankt Martin som är ett av mina favorithelgon. Det kommer jag också berätta mer om idag. Jag kommer också att visa dig mina 2 nya mönster. Det ena är en mysteriestickning så det kan jag mest berätta om. Inte visa så mycket eftersom den är hemlig. Det andra är en socka och du kommer att få se mer av det här i dagens avsnitt. Jag kommer också ta med dig till Småland där jag har varit nu i november och hälsat på några vänner som jag har stickat mycket med och haft sköna och härliga dagar tillsammans med. Och så kommer jag berätta om lite fina bonusgrejer till mina kära patrons. Tusen tack till dig som väljer att stötta mitt arbete genom att vara en månadsgivare. Häng med på dagens avsnitt! Vackra, vilsamma november är över för i år. Jag älskar de här dimmiga, långsamma dagarna mitt emellan den färgsprakande hösten och adventstiden fylld av ljus med all musik, glädje och förväntan. November är en tid av vila, reflektion och återhämtning. Djupa andetag, varma koppar med te och stickning. Snart ska jag berätta för dig om mitt nya sockmönster Skogens rand och om adventstidens mysteriestickning. Men först ska du få följa med mig till Småland där jag var några sköna novemberdagar. Jag hälsade på min vän Nina
A Crafter's Tale och hennes syster Kim Raya Photography. Deras mamma Susanne, Naturvibe, och syster Bianca, Bundwerk Keramik, som också är mina kära vänner, kom från Tyskland, så vi fick några härliga dagar tillsammans. Nina, Bianca och Kim har 2 barn var, så vi hade fullt upp med lekar, sånger och sagor. Jag tycker det gick så fort de där åren som mina barn var små. Och hur mycket jag än älskar varje stund tillsammans med dem nu som vuxna, så saknar jag också den där småbarnstiden. Jag älskade verkligen den och jag är så tacksam att jag tog vara på varje dag och varje stund. Men allt är ju som det ska vara, och det är fint att få vara en del i andra familjer med små barn. Att få vara nära, leka, bära, vara tillsammans. Men vår ambition om att spela in en podd förändrades av förutsättningarna. Vi kunde inte finna ro och tid att spela in ett samtal, så istället får ni se lite av våra försök här. Jag är så tacksam för mitt liv och mina vänner, och jag åkte hem från Småland med hjärtat fullt av kärlek och fina minnen. Här sitter jag och stickar på mitt nya mönster som jag ska berätta om idag. För nu finns det äntligen ute på Ravelry för er som vill sticka skogens rand. Eller som det heter på engelska, Woodland Stripes. Och jag har ju för mina patrons visat en liten snutt av det här mönstret förut i alla fall. Men idag så ska jag visa er allihopa den här sockan om en stund. Men först tänkte jag prata om lite andra saker. November gick väldigt fort i år tycker jag. Ju mer jag älskar november, ju fortare tycker jag att det går alldeles för fort. För många år sedan så tyckte jag att november var en sån jobbig, mörk och tråkig månad. Men jag insåg också att om man bara går och väntar på att tiden ska gå, då är det som att man längtar livet av sig. Och det vill jag ju inte, för jag älskar livet och vill ta vara på alla dagar jag kan och göra det bästa av det jag har. Och då bestämde jag mig för ganska många år sedan att jag skulle återta november. Och undrade hur jag skulle göra för att börja tycka om den här månaden. Och nu är det faktiskt, alltså helt ärligt på riktigt, en av mina favoritmånader. Jag tycker om alla tider på året. Men november med det här mörka och dimmorna, och jag får ta det lugnt inomhus. Jag måste inte ut och jaga solljuset hela tiden och så. Jag tycker det är härligt. Det finns mer tid till att läsa böcker, mer tid till att sticka och sådana där saker som jag tycker om. Och har man glädjen att ha en brasa, vilket vi inte har just nu, men ibland när man är någon annanstans, så är det extra mysigt förstås. Men det beror ju också så mycket på vad man har för förutsättningar runt omkring sig, om hur man kan ordna med det här. På den här tiden när jag inte tyckte om november, då var jag tvungen att åka hemifrån och ta med mig 3 barn hemifrån på morgonen, och ingen av oss ville iväg till skola och arbete så där tidigt när det är mörkt. Så det var verkligen en utmaning, och det förstår jag att man kan ha om man tycker det är jobbigt. Och så har man kanske inte något annat val just nu
Nu behöver jag inte väcka någon och jag får sova tills jag vaknar och sen jobba med det som jag älskar att jobba med. Och jag jobbar ju hemifrån så att jag kan jobba i pyjamas, vilket känns väldigt fördelaktigt i november. Sen kan jag ju också, den lilla korta stund som vi har dagsljus, kan jag vara ute. Det kunde jag inte när jag hade arbetstider att följa någon annanstans. Nu kan jag ju jobba på kvällen när det ändå är mörkt, eller på morgonen, och vara ute på dagen. Och jag kan även kombinera att vara ute med att jobba. Så det är jag väldigt tacksam och glad för. Och en stor del av mitt jobb är ju den här podden. Och jag vill tacka Yll och Tyll, den fantastiska garnbutiken i Uppsala, extra mycket för att ni tror på mig och min idé och vill annonsera här på podden. Jag vill också tacka alla mina patrons. Det är så roligt nu när jag har fått en massa ny energi och kraft att bygga upp Patreon-sidan. Så att den blir lite som en blogg där jag kan kommunicera med er och dela med mig av extra inspiration som tack för att ni stöttar mitt arbete. Om man vill bli Patreon så betyder det att man på en månadsbasis är med och sponsrar mitt arbete med en valfri summa. Och för det så får man lite saker tillbaka. Nu har jag lagt ut recept och ett litet mönster exklusivt bara för mina patrons. Jag lägger ut små reflektioner, veckobrev, olika små filmer med behind the scenes och annat. Så att det känns väldigt roligt att vara igång där och att ni är flera som är med och stöttar mitt arbete genom patreon.com/Sofias Tales. Tack så jättemycket för det. Och tack till alla er som har varit med på mysterienittelången i höst. Vi har ju stickat en mysteriesocka. Så nu kan jag visa hela sockan. Så här ser den ut när den är färdig. Det är ett ganska smått strukturmönster på ovansidan och runt benet. Och sen är det en väldigt fin och sofistikerad häl med lite extra små fina detaljer. Och det här är ju en härlig bassocka som man med fördel kan sticka med 2 färger då. Om vill man kan man ju ha ett flerfärgat garn på det här mittenpartiet. Men ni är så många i Facebookgruppen Sofias Tales Knit-along som har visat era fina sockor och det känns roligt. Och nu är det alldeles snart dags här för den nya mysteriestickningen i adventstid som jag har haft i flera år nu. Vi har stickat en flerfärgad mössa. Här är de som har varit med tidigare år. Det här var den första, tror jag. Så här såg den ut, som var med det första mysteriestickningen på advent med mössa. Den använder jag jättemycket. Den jag använder allra mest tror jag är den här som var året därefter. Som jag gjorde med en tofs och en dubbel resår. Man kunde göra den med enkel också, det fanns lite olika varianter. Men med såna här klassiska stjärnor på. Och den gjorde jag i flera olika färgställningar. Här är en annan som var med grönt och grått och ingen tofs. Och förra året var den här var från förra årets mysteriestickning. Den har jag faktiskt inte fäst trådarna på än som ni ser och inte blockat heller. Men den tycker jag också är så härlig med små prickar och vågor på. Och i år så blir det i lite samma anda med 2 färger. Man kan såklart använda fler färger om man vill, men det blir en flerfärgstickad mössa som adventsmysteriestickning. Och vi hjälper och inspirerar varandra i Facebookgruppen Sofias Tales Knit-along och även på Instagram där jag ska ordna med en hashtag för den här mysteriestickningen. Jag har valt de här 2 färgerna till min mössa i år, en brun och en naturvit. Men du väljer själv vilka färger som du vill ha såklart. Mysteriemönstret finns på min Ravelry-sida redan nu och jag är lite osäker på när det här avsnittet kommer ut om den första ledtråden har släppts, men informationen finns i alla fall ute
för dig som vill vara med och vara redo med garn och stickor tills vi drar igång till första advent. Så det är lite sådana saker som jag har på gång. Något annat som jag skulle vilja ha på gång men tyvärr inte hinner, märker jag, eftersom jag måste jobba så mycket med mina egna mönster och saker, och jag jobbar mycket med boken som är sånt som jag inte kan visa er än men som känns väldigt roligt. Det är julvästen som min dotter Ella och jag började sticka på förra året i adventstid. Lite för sent för att hinna bli färdiga till jul, men ändå sådär kanske att vi hinner om vi tittar på riktigt många mysiga filmer och dricker mycket varm choklad. Vi hann inte färdigt någon av oss, men vi hann en bra bit. Det här är min. Julvästen är ett mönster som finns på Ravelry, och jag ska lägga länk till det här under och skriver här hur ni hittar det här fina mönstret. I år har det även kommit i en barnväst, som en barnväst, barnstorlekar. Och det är alltså hönsestrick, det är massor av olika färgglada border som man kan välja mellan, så att alla västar blir olika, för det beror på vilka border man väljer. Och här är mina, och på ryggen har jag faktiskt också stickat in en mening här av Maria Grazia Plena Dominus Tecum. Början på ängelns hälsning till Maria vid bebådelsen. Så det här är min julväst som jag inte kommer att hinna göra klart i år heller, eftersom jag måste göra så mycket annat. Men jag går och känner lite på den och klappar på den och tänker kanske någon sån här ledig kväll när jag tänker att jag bara ska göra något för ledighets skull. Då kanske jag kan sticka på den, men den blir nog inte färdig förrän till nästa jul. Så är det för mig. Jag håller också på, som jag sa, med lite extra material till mina patrons, och bland annat så har jag nu skrivit ner mönstret på mina saffrans biscotti. Jättegoda saffransskorpor, kakor, som mina patrons kan få receptet på Patreon-sidan. Sen har jag stickat väldigt mycket på det nya mönstret som jag snart ska visa. Först tänkte jag visa ett mönster med lite samma tema som jag släppte för något år sedan, som heter Skogens hjärta. Här är sockan Skogens hjärta. Det mönstret är mitt kärleksbrev till Jämtlands skogar, där jag gick min pilgrimsvandring på Sankt Olofsleden och fick så mycket kraft och läkedom och glädje och tröst. Och jag ville fånga alla mina tankar och känslor i ett par sockor med min kärlek till de där härliga skogarna. Och då gjorde jag sockan Skogens hjärta, sen gjorde jag vanten och mössan Skogens hjärta också. Och på den här sockan så är det då alla träden från skogen, och under hälen så finns det ett hjärta, så att vi ska ha med oss hjärtat i varje steg. För det är så viktigt att vi bevarar vårt hjärta, till därifrån utgår livet. Jag tänker att det är så roligt att många har hittat det här mönstret och tycker om det, Skogens hjärta. Det som jag kände när jag hade gjort många av de här då, den hösten för några år sedan, det var att wow, man kanske kan sticka in pärlor som små julgranskulor. Och då gjorde jag det här. Den här är liksom lite tung av pärlorna, för här stickade jag in pärlor i alla granarna på den här sockan. Sen gjorde jag en annan variant där jag bara stickade in i varannan gran på skaftet, men inte på foten. Pärlorna är kanske inte så sköna att ha på foten om man ska ha skor på sig, inte så praktiskt. Men jag tyckte att det var dekorativt och fint och kändes som små julgranskulor, så att jag har lagt till i det mönstret hur man kan sticka in pärlor i sina granar. Så har jag då, nu har vi äntligen kommit fram till det nya mönstret. Woodland Stripes, eller Skogens rand. Och de ser ut så här i 2 olika färgställningar. Jag gjorde den här först i juliga färger, för jag tänkte att det här skulle vara en socka att sticka nu i adventstid innan jul. Och sitta med sin pyjamas och sin
kopp choklad och sin julklappsbok sen och mysa med de här sockorna. Och då är det granar som liknar dem i Skogens hjärta här uppe som en bård med små pärlor på. Och sen är det en randig socka. Och den här första gjorde jag i såna här ganska klassiska julfärger. Men sen tänkte jag att jag ville nog gärna ha några färger som passade mig bättre sådär, och som passar min pyjamas. Så då gjorde jag den här. Och Ella får ha de här till sin röda pyjamas och jag har de här till min blåa. Jag märkte när jag gjorde det här mönstret att när man stickar fast pärlorna här så blir skaftet lite mer stumt än om man inte stickar pärlor. Man kan ju sticka det här mönstret utan pärlor också, bara med granranden. Det är ju också jättefint. Och jag tänker att det kan vara gnistrande snö på granarna eller julgranskulor på julgranar inomhus. Jag stickar en just nu som har vita granar med frostglitter på. Men på de här är det ju gröna granar. Så att det kan man välja lite själv, och de här passar väldigt bra till restgarner, för man kan ju ha olika färger på ränderna om man vill det. Men något som jag upptäckte då, det var att det blir mycket mer stumt här uppe vid pärlorna om man väljer att sticka in pärlor. Och därför har jag utökat storlekarna så att man måste nog välja en storlek som är med lite fler maskor än vad man brukar över granarna. Så att storlekarna börjar på 64, 72 och 80 maskor på resåren. Sedan ökar man något till granarna. Så att här är det, på den minsta storleken är det 72 maskor över granarna. På nästa storlek är det 80 maskor över granarna. Och på den största är det 88 maskor över granarna. Jag brukar i vanliga fall ha 72 maskor på mina sockor. Men här där det var 72 över granarna hade jag svårt att få den över min häl och vrist. Så att den här passade bättre på mig. Men ändå, jag har ganska breda vrister och märkte att den var inte jättelätt att få på heller. Så jag tänkte det är lika bra att göra en till. Sen minskar man på skaftet på vägen ner, beskrivet i mönstret då. Så att man innan man stickar hälen så är man tillbaka på 64, 72 och på den stora även 72. Så från hälen och ner så är de två största storlekarna likadana, men det är lite mera vidd här uppe vid granarna på den största. Så är det med det här nya mönstret. Och för att sticka in pärlorna då, hur gör man det? Det kan man göra på lite olika sätt. Och jag har stickade mycket pärlor för många år sedan i handledsvärmar och lite sånt där på väldigt tunna stickor. Och då var det ofta så att man trädde på pärlorna på garnet. Men det sliter ganska mycket på garnet och är lite krångligt tycker jag. Sen har jag provat lite andra varianter med nålar och saker. Men det här tycker jag är det bästa. Och det här är även samma metod som Andrea i Fruity Knitting gjorde med min bröllopssjal som hon stickade till mig. Som jag berättade om i ett tidigare avsnitt här i podden. Och som hon också har visat i Fruity Knitting. Man använder en virknål, en väldigt tunn virknål som när man virkar lakans spets med garn som är tunt som sytråd. Jag brukar hitta de virknålarna på loppisar och second hand butiker. Den måste gå att få igenom hålet på pärlan och så ska man kunna dra igenom garnet. Men för att man ska förstå hur det här går till så har jag en tydlig beskrivning av det i mönstret. Men jag har även gjort en liten tutorial där jag visar hur jag gör det här på min YouTube-kanal. Så att den kan du hitta där. Och som sagt så kan man ju sticka sockan utan pärlorna också om man vill, bara med en granrand. Det är också väldigt fint. Och ja, jag är jätteglad för det här mönstret och jag hoppas att ni är många som ska vilja sticka det här med mig nu i adventstid. Och jag ser redan fram emot att få sitta
på julafton och juldagarna överhuvudtaget med de här mysiga sockorna på kvällen. En av de sakerna som jag tycker väldigt mycket om med november, det är den 11 november, Sankt Martin-dagen. I Sverige är det inte jättemånga som knappt vet om Sankt Martin eller legenden om Sankt Martin, eller att man kan fira den dagen, den 11 november. Men i många andra europeiska länder och på andra ställen i världen också så firar man ju den här dagen till minne av Sankt Martin av Tours som levde på 300-talet. Ofta så är det ju en barnens högtid där man går ut med lyktor och har lyktfest och sjunger lyktsånger och Sankt Martinsånger och man bakar goda saker som man delar med sig av till andra. Det är en härlig dag att fira tycker jag, just för symboliken i det här medmänskliga, att hjälpa de som vi har omkring oss och att hjälpa de som inte har det lika bra som oss och så vidare. Jag tänkte i år, precis som alla andra år, så önskar jag att jag skulle hinna sticka sockor eller vantar till alla i min familj till den här dagen. Jag tycker det är en sån fin dag att känna att man vill dela med sig av sin värme så som Sankt Martin delade på sin mantel och delade med sig av det han hade. Men jag har än så länge inte hunnit få till det. Men det är en ambition jag har. Jag tycker det skulle vara väldigt fint. Jag åkte till en kyrka där det finns ett gammalt altarskåp med bilder på Sankt Martin för en tid sedan för att filma det och kunna berätta för er om Sankt Martin-legenden som jag tycker så mycket om och som betyder så mycket för mig. Så jag vill dela den berättelsen med er här och nu. Martin av Tours levde på 300-talet och han var son till en romersk officer och förväntades även han bli soldat. Martin blev kristen och ville inte kriga. Han ville hellre hjälpa människor. Men han hade svårt att ta sig ifrån armén. En kväll kom han på sin häst och såg en frusen tiggare. Han hade ingen mat att ge honom, men han ville dela med sig av det han hade. Så han tog sitt svärd och delade sin varma röda mantel i 2 delar och gav halva till den fattige mannen. Sedan i en dröm mötte han Jesus som hade manteln på sig. Och Jesus sa: Martin gav mig den här manteln. Det blev tecknet för Martin att låta sig döpas och så småningom kunde han ta sig ifrån armén och han gick i kloster. Martin blev väldigt omtyckt och man ville att han skulle bli biskop. Men han ville helst inte. Han ville leva ett stillsamt, kontemplativt liv i bön. Han gömde sig i ett gåstall när man letade efter honom, men gässen avslöjade var han höll till med sitt kacklande och han gav med sig och blev biskop. Det finns många vackra historier om Martin. Han är avbildad i konsten på många håll och han är Frankrikes skyddshelgon. När Martin dog bevarades hans mantel som en relik och den vaktades av en präst som kallades capellanus. Det ordet blev sedan chaplain på engelska och kaplan på svenska. De små kyrkorna som hade delar av manteln som reliker kallades kapella, som betyder liten mantel, och därifrån kommer ordet chapel och kapell. Sankt Martin firas den 11 november med ljusfester och martinsånger, bröd som delas och värme som sprids vidare till andra. Jag tycker det är så vackert med helgonlegender som kan hjälpa oss att se vilken riktning vi vill ha i våra liv. Att manifestera ljus, medmänsklighet och att dela med sig av värme och bröd.
Ett varmt och innerligt tack till dig som tittar. Om du vill stötta mitt kreativa arbete är du hjärtligt välkommen som Patreon på patreon.com/Sofias-Tales. Ett stort, varmt tack till Yll & Tyll, den fantastiska garnbutiken i Uppsala som också finns som webbutik på yllotyll.com. Åh, vad jag älskar att komma till Yll & Tyll. Det är som en godisbutik för oss som gillar garn. Här finns mängder av garner, inspiration och hjälpsam och kunnig personal. Kika in nästa gång du är i Uppsala eller gå till yllotyll.com vet jag. And someday